Då ska vi kolla på Jopo. Ja, Jopo. Ett kanonbra havsrörelsearbete som är fullständigt okrossbart. Håller hur länge som helst. Fiskar riktigt, riktigt bra på havsrörelsen gör det. Det finns ganska många olika färger att välja på här som ni ser. Ja. Det är bara att ringa in och höra med oss vilka som fungerar bäst för tillfället. Riktigt bra havsrörelsearbete.